Jag säger hej och välkommen till Erik Sade. Tja. Hur är läget, Erik? Det är bra. Jag sitter här med hatt och försöker ha hörlurar på mig samtidigt. Ja, det är ungefär som när folk ska ha keps och hörlurar. Det är alltid lika spännande, men du lyckas ju rätt så snyggt med det, tycker jag. Tack. Jag tycker vi gör så här, vi tar en bild på dig med hatt och hörlurar, så lägger vi upp det på vår hemsida. Och vår webbkille kan smyga in hit och fota. Du, Erik, får också säga grattis i efterskott. Tack så jättemycket. Du är precis fyllt år. Precis. Jag känner mig riktigt gammal. Hur gammal är du? 21. Det är ingen ålder. Men du, hur firade du din födelsedag? Jag var ute med min familj faktiskt. Så att de kom upp till Stockholm bara och han träffade lite nära och kär. Fick du några presenter? Absolut. Men jag önskar mig faktiskt ingenting i år. Jag tycker man, jag vet inte, jag kräver ingenting längre. Så jag... Har du allt redan? Nej, men alltså, vad ska jag säga? Jag tycker väl att, jag vet inte, jag känner bara att jag kommer inte förbi den åldern på något sätt. Där man verkligen önskar sig massor med grejer liksom. Det här med att det alltid är mycket roligare att ge än att få. Jag håller inte alls med om det. Jag tycker det är så mycket roligare att få. Nej, jag håller med om att det är roligare att ge. Vad fick du för någonting? Jag fick en utbjudning för det första. Så fick jag en massa saker till hemmet liksom. Ah, okej. Okay. It's a private stuff. Ja, jag förstår. Du, Erik, vi ska prata mer om din musik alldeles strax. Först ska vi lyssna på en faktapresentation om dig. Ja, cool. Erik Sade föddes 1990 i Kattarp utanför Helsingborg. Och redan som 13-åring började han skriva egna låttexter. Erik blev snabbt upptäckt och hans karriär tog fart. För redan som 15-åring skrev Erik på sitt första skivkontrakt för pojkbandet What's Up. Samtidigt inledde han också ett samarbete med Disney Channels där han blev programledare för Camp Rock. Men 2 år senare hoppade Erik av för att han ville satsa på en solokarriär. Och 2010 medverkade Erik i Melodifestivalen med låten Manboy. Där tog han sig till final och slutade som 3. Och bara 1 år senare medverkade Erik i Melodifestivalen igen. Och då tog han hem hela segern. Erik gick vidare till Eurovision Song Contest där han slutade på en 3:e plats. Nu är Erik aktuell med singeln Hotter Than Fire där han gästas av sångerskan Dev. Och i slutet av november släpper Erik sitt 2:a album. 3:e album är det faktiskt, till och med. Ja. Eller hur? Precis. Erik, när du var här i våras, då var du precis på väg att åka till Eurovision och sådär. Du var väldigt såhär... Inte nervös, men du verkade liksom väldigt taggad inför det hela. Absolut. Idag när du sitter här, du verkar så himla cool och relaxed. Ja, nej, men då var jag absolut jättetaggad. Då var det mitt upp i allt liksom och jag visste inte riktigt vad som skulle hända. Men det vet jag ju nu och på något sätt så, det där har man redan lagt bakom sig på något sätt hela allt vad det gäller Mello och Eurovision. Och gått vidare, så man är så, som du säger, lite så här avkopplad från allt vad det kommer till dig på något sätt. Men hur har din vardag sett ut sen efter Eurovision? Nej, det är pretty much the same faktiskt. Väldigt, väldigt mycket musik. Släpper nytt material hela tiden. Jag släppte ju album i somras, volymet, och uppföljaren till det kommer om en månad. Det är det jag har jobbat med hela tiden. Och sen så har vi fått bra fjut på utlandet. Kanske inte bara var tack vare Eurovision utan tack vare Hearts in the Air som var singeln därefter. Som väckte intresset utomlands. Så att jag är väldigt glad och känner mig väldigt så här, lyckligt lottad att jag får chansen att göra allt det här. Vi ska återkomma till din utlandskarriär lite senare. Men den här takten som du släpper material i, det är ju extremt flitigt. Jag tycker att du vinner på det. Nej, alltså det handlar inte om att vinna något på det egentligen. Det handlar mest om att man vill få ut det man skriver. Jag skriver väldigt mycket låtar just nu. Så att det var ju av Robin som jag fick den inspirationen, kan man väl säga, att släppa mer än ett album. Jag har inte ens tänkt tanken, om jag ska vara ärlig, men hon gjorde det med sina body parts och jag tyckte det var en hur bra idé som helst. Jag förstod varför. Man har ju mycket material och man vill inte släppa 20 låtar på ett album. För då får man inget utrymme att glänsa, om man säger så. Då släpper man hellre 2 album. Så att jag tyckte bara det var väldigt, väldigt bra att få ut all musik. För man vill inte heller sitta och spara något som kanske kännas out of date om 3 år. Liksom. Det går fort, men det känns gammalt efter 3 år ju. Ja. Men nu, Erik, jag tänker på att i nästa timme så ska vi dra igång Flipp eller Flopp här i Petra Populär. Och då så söker vi efter nya hits. Vi lyssnar på nya låtar och se om de har någon hitpotential. Och du har ju verkligen hits som sätter sig. Manboy och Popular, Hearts in the Air. Vad skulle du säga att en låt behöver för att verkligen etsa sig fast på folks hjärnor?
Nej, alltså om jag ska vara helt ärlig, det viktiga är inte när man, eller när jag går in och skriver en låt så tänker jag inte direkt att ah, men det här måste låta som en hit. Man ska ju bara skriva en jävligt bra låt. Och sen så, om den blir en hit eller inte, det är nästan lite mer upp till radio och folket och sådär liksom. För spelas den mycket, ja, då blir den en hit. Det spelar ingen roll hur den låter, bara den är jävligt bra. Men hörde du inte på känn när du har skrivit en låt att den här kommer slå? Jo, absolut. Harder Than Fire som är en nya singel nu, den kände jag ju direkt sådär med att det här känns som en, inte bara en hit utan en världshit. Så kände vi när vi skrev den, alla satt och jublade i studion liksom. Jag vet inte, det är väl en viss känsla, men man kan, det finns inget så här recept liksom. Du kan inte gå in och tänka att ah, nu ska jag skriva en hit. Du måste bara satsa på att skriva en jävligt bra låt från hjärtat liksom. På tal av din nya singel, du har gjort den tillsammans med amerikanska sångerskan Dev. Mm. Hur hittar ni till varandra? Alltså så här var det, jag såg faktiskt henne på MTV när jag var i England. Hon var upcoming där då liksom, och nu är hon jättestor där. Och då sa jag bara att fan vad grym hon är. Och så sa jag väl till min manager och skivbolag att jag skulle vilja ha en feature med henne. Det var väl inte många som trodde att vi skulle lyckas med det i och för sig. Med tanke på att ja, hon är ju ändå en artist som ligger på Billboard. Och senaste features var Timbaland och Guetta. Men jag försökte ändå liksom. Så att, och när hon hörde låten så tvekade hon inte. För att då tyckte hon väl precis som vi tyckte att det var en hit, antar jag. Och du har också sagt att det var Dev som gjorde den här låten sexig. Ja. Berätta, vad tänker du då? Nej, men hon är ju, det är lite hennes grej, kan jag tycka i alla fall, tycker jag om henne. För att hon, om man lyssnar på In the Dark eller Bass Down Low som är hennes väldigt stora låtar, så har hon ett väldigt sexigt uttryck. Och det var perfekt för Harder Than Fire. Det är bara lyssna på titeln, den ska vara Hetare Än Eld, och hon gjorde den verkligen till det. Jag tycker vi tar och lyssnar på den. Cool. Det där var alltså Harder Than Fire med mig, faktiskt. Med Erik Sade som sitter som gäst här i studion i Peter Populär just nu. Erik, den här låten som du har gjort med Dev, du sa att hon var en Billboard-artist. Tror du att hon kan ta med sig den här upp till Billboard tillsammans med dig? Ja, alltså det är helt upp till låten och till mig, för det är trots allt jag som är artist på låten ju, även om hon är feature, så att det är nog nästan lite mer upp till mig och låten, så det får vi väl se. Men vi har ju mycket sign utomlands, så det är egentligen bara att hoppas på det bästa. Alltså när man kommer till ett nytt land så är det som att börja om på ruta ett. Precis som jag var i Sverige när jag var 15 och signade mitt första kontrakt. Det är det jag gör utomlands just nu. Hur känns det då att vara tillbaka när du är en stor stjärna i Sverige redan? Nej, men det är jätteroligt. Det är en ny utmaning och jag älskar utmaningar. Och sen har responsen varit fantastisk. Så att ja, det känns nästan lättare där borta, för där finns det, vi har redan byggt upp något här som har gjort att responsen där är väldigt bra. Sen så kan man ju bara fortsätta och hoppas och göra sitt bästa där borta också och hoppas att... Där borta, vad menar du med där borta? Nej, men där borta i fjärran. Nej, men det känns liksom utanför Skandinavien liksom. Vad är det viktigaste för dig att slå då, om du fick välja ett land där du blir stor? Oj, alltså det, man vill bara, egentligen så spänter det någon roll, man vill ju bara sprida sin musik över hela världen. Och det är väl klart att England och USA, det är så stora drömmar liksom. Men det spelar inte riktigt någon roll. Till en början så handlar det bara om att sprida den så långt det bara går. Sen om det kommer till de länderna, då, ja, då är det så. Vår lyssnare Linn har skrivit en fråga till dig, det står så här. All right. Erik, vad tänker du innan du går upp på scenen? Är du nervös? Din musik äger kramar från Linn. Jag tänker nog inte så mycket. För att om man tänker för mycket gör man oftast fel. Så att man ska nog försöka att inte tänka. Det är väl svaret på den frågan. Men det är inte svårt när du har så mycket omkring dig. Nej, så förhoppningsvis har man repat så pass mycket att man kan allt. Annars får man tänka så in i helvete. Så att du, Erik, någonting helt annat. Jag upptäckte idag att det finns en till Erik Sade i Sverige som är nästan lika gammal som du. Just ja. Ja. Jo, men det var ju någon som upptäckte det under våren, tror jag, eller någonting. Men tror du att han får många av dina brev? Nej, så jag, för hans skull så hoppas jag ju faktiskt inte det. För han har inte valt det här livet, om man säger så. Så att det hoppas jag inte. Men det kan inte jag svara på. Det vet jag inte. Du, vet vad? Du har också fått en liten kärlekshälsning från Alvin. Hej Erik, jag gillar dina låtar. Alla låtar. Du är bäst sjungare. Vi ska till IKEA. Jag älskar dig. Från Alvin, 5 år. Vad gulligt. Ja.
Du Erik, ditt nya album, kommer det låta lite annorlunda mot det vi har hört innan? Nej, så volym 2 är ju en fortsättning på volym 1. Så om man köpte volym 1 eller har lyssnat på det, där Hearts in the Air kommer ifrån till exempel, så är det ju nästan samma sak liksom. För att jag älskar elektropop och vi går vidare på det och försöker hitta något eget i det. Och det är det jag har gjort på hela volym 2 också. Sen så kan jag väl tycka att volym 2 har blivit lite hårdare i stycket. Bara lite... Hur blev det så? Jag vet inte riktigt. Jag var väl lite bitter när jag skrev det. Jag vet faktiskt inte. Det bara blev så. Man hittar ju något i sig själv varje gång man skriver. Och det blev lite hårdare kan jag tycka. Hinner du själv lyssna på någon musik? Som inte är din egen alltså? Ja, fast just nu har jag kanske inte gjort det. För nu har det varit så mycket min egen. Men absolut, jag menar... Det finns ju hur mycket musik som helst att lyssna på och som jag älskar, så att, absolut. Kan du ge oss något exempel? Nej, men jag älskar ju Justin Timberlake. Jag lyssnar ju fortfarande på 46 Love Sound, som är hans senaste platta. Men det kom ja, den håller faktiskt fortfarande, jag håller med dig om det. Ja, det var ju det är liksom den plattan skrev historia om man frågar mig, för att det kommer något helt nytt som alla sen försökte harma, och det är sånt som är så roligt, tycker jag. Erik, vem är det som bestämmer över stereon hemma hos dig? Du eller din tjej Molly? Vi har nog ganska bra dialog då. Säger du, jag ska fråga henne samma sak när hon kommer hit någon gång. Du har också sagt att du hunnit med väldigt mycket trots din ringa ålder. Och så har du sagt att din mentala ålder är högre äldre än din biologiska. Hur menar du då? Det vet jag kanske inte riktigt hur jag menar. Men jo, eller man så har man gjort väldigt mycket för att ta mycket eget ansvar, så är det klart att man kanske inte är lika ung som man borde vara. Jag ser inte det som något positivt riktigt egentligen. Jag kanske skulle önska att jag ibland kunde bete mig lite yngre än vad jag gör. Men samtidigt så har jag ju växt upp med mycket ansvar. Så att då måste man ju bara... Man måste bara vara sig själv, och jag är lite som jag är där. Men är du rädd att du går miste om någonting? Nej, egentligen inte. För att man... Jag har inte ångrat någonting som jag har gjort än så länge, känns det som. Så att... absolut inte. Alla gör sina egna val och... Än så länge så trivs jag väldigt bra med dem jag har gjort. Liksom. Men låt oss säga att du inte hade valt att bli popstjärna. Vad tror du att du hade gjort då? Oj, förmodligen skrivit låtar till andra istället. Eller någonting annat inom entertainment. För att det är det enda jag kan. Liksom. Det är det enda jag alltid har kunnat. Så att, jag vet inte om jag skulle kunna gjort något annat. Vad ska du göra resten av den här dagen då, Erik? Idag så ska jag vidare på en massa möten. Och sen ska jag dansrepa till 9 ikväll. Och det låter kul. Mm. Roligare möten också. Ja, precis. Tack så hemskt mycket för att du kom hit till Petra Populär idag. Tack själv. She's cooler than I.